Jaha, då har Per ändrat Fuck studion. Fuck off, ja, var det precis. Vi pratade om det vi pratade om tidigare nyhetsmorgon här. Fuck off, mannen, som vi kallade det här. Att man ska spara ihop pengar så man kan åka på långa semestrar eller att man kan kanske sluta jobba tidigare eller sådär. Och då fick vi lite tips tidigare under sändningen. Pratar ni då om att ha 7-1 på V75? Nej, och det tänkte jag ju. Det är därför du är här bland annat då. För det är ju också ett sätt att skaffa sig schyssta stålar. Eller ha en väldigt framgångsrik travhäst. Så kan det också vara. Kostar i och för sig lite investeringen, ja, fram till att... Ja, ja, det är men sant. Det, ja, det skulle kunna gå. Ja. Jag har faktiskt med mig en liten sån solskenshistoria idag. Ja, det vill jag gärna höra. Först vill jag bara sätta på kartan att vi är nära Stockholm idag. Vi är i Eskilstuna, Sundbyholmstravet. Väderförutsättningarna har varit vad de är i Mellansverige under en lång tid. Det är besvärligt att ha hästar. Det är blötsnö ena dagen, är många minusgrader. Det töar underifrån, det är salt i banorna. De har gjort ett sånt arbete i Eskilstuna för att få till banan. Och rapporterna på morgonen nu säger att det kommer att bli en bra bana för årstiden. Okej, bra, bra. Och idag startar den här som heter Olle Rolls. Han tränas av Mats Rånlund nere på Jägersro. När jag såg den här hästen första gången så tänkte jag så här. Och nu är jag helt ärlig. Och så började han springa. Och helt plötsligt förvandlades han till någonting helt annat. Häftigt. Han blommade ut liksom. Och nu har han 5 raka segrar i programraden. Oj. Och det är mycket kärlek och det är mycket glädje inblandat i den här hästen när han vinner på V75. Kolla här. För nu trycker Peter Ingves till ordentligt med ett dålig roll, så har väl slagit ledaren. Det här fixar hur enkelt som helst. Rena lekstugan för ett. Man har ju väldigt hög puls och känner ju en väldigt stark euforisk känsla när det är gör så bra. För mig är de helt fantastiska. De är kloka, lätta att samarbeta med. För de är snabba, de är vackra. De för mig har en häst allt. Hästen som framkallar alla dessa känslor är Olle Rolls. Hon som upplever det är en av hans ägare, Anne Haglund. Och det är inte bara en seger hon har fått känna på nu, utan flera gånger om och dessutom på V75. Ja, det är fantastiskt. Nu vet man att det kan gå. Att få fram en riktigt fin häst har ju känts som en ouppnåelig lycka. Ett ouppnåeligt mål att få ha en sån fin häst. Och nu har man... Något dit, det känns ju fantastiskt. Anne är veterinär i sitt yrke och har tillsammans med sin sambo travtränaren Mats Rånlund varit bidragande till förvandlingen av Olle Rolls, som inledde karriären med galopper men nu bytt ut dem mot segrar. Man kan kalla det för en förvandling. Han är ju, det är klart att det är samma häst, men det har blivit en extrem utvecklingssteg som har tagits. Ja, det visar ju att vi gör ju någonting rätt där. Hela teamet jobbar, jag är ju delaktig i det här, och framförallt Johan som är skötare har ju lagt ner ett väldigt jobb på honom, och där de masserar och jobbar med honom på kliniken, och även Ingve som kusk har ju stor del i framgången, att det har fungerat till 100% allting. Det vi har gjort med hästen har ju varit rätt, och givetvis är det ju hästens kapacitet som i slutändan är avgörande, för att den kan man ju inte påverka, så det finns de här resurserna i honom, och det är ju det som har gjort att det har gått så bra. Hur känns det idag då? Han känns kanonfin. Härligt. I början av hans karriär när vi hade, så kände jag mig mest som veterinär, jag har lugnt sig. Nu så får man ju njuta av framgångarna, så nu känner jag mig i princip bara som ägare. Olle Rolls är inte särskilt stor mätt i centimeter över marken, men har en styrka som få av hans konkurrenter kan mäta sig med. Och det går inte att ta miste på att både ägare och tränare känner starkt för den svarta femåringen. Ja, det är klart att man tänker lite extra på honom, det är ju ingen tvekan om det. Jag är ju oerhört... förälskad och kär i hästar, det är min stora passion i livet, kan jag säga. Då tycker jag att hästar har gett mig så mycket och att de är så helt fantastiska individer. Så när man då är nära, så här nära en sån här fin häst och han presterar det man har drömt om och önskat, då är det ju, ja, det är ju helt fantastiskt. Och man hoppas ju att tiden ska stanna och att vi ska få behålla den här känslan ett tag till. Det vet man ju att det tar slut någon gång, men bara att få upplevt det är ju stort. Olle. Så man vågar inte formulera drömmarna nästan ens för sig själv, men att få en häst i eliten hade ju varit
Alltså en fantastisk upplevelse. Är Olle den hästen tror du? Ja, för han har visat hittills så känns det som att han skulle kunna vara det. Men det får ju framtiden utvisa. Ja, vad häftigt. Men du sa till mig att du kunde se på hästen. Du var skeptisk när du såg på hästen att det inte var något att ha. Men sen hade du ju fel i för sig. Ja, jag hade ju så grundligt fel. Vad är det man ser då då? Ja, men om man ser... Jag vet, det är svårt att beskriva med en häst. Men man har som något framför sig. Så här ska en häst se ut när den kommer ut liksom. Ja, och Olle Rolls, han såg inte ut så när jag såg honom första gången på en bana. Men sen när han började röra sig i full fart och man såg honom mot de andra hästarna. Ja. Olle Rolls har den förmågan som bara bra idrottsmän, kvinnor och hästar har. De gör sina konkurrenter sämre. Coolt. Ja, men de på något vis får ett övertag som är svårt att beskriva. Ska vi kolla dina rader idag? Det ska vi göra. Olle Rolls är självklart en av enkelsträcken idag. Den andra... Lightning Sky är lite mindre betrodd än Zenit Brick då, som jag spikar. Zenit Brick är en av vinterns stora hästar på V75. Yes. Och jag tror att den bara vinner. Ja. Olle Rolls får sällskap av en till häst här på kupongen, för jag litar inte helt på. Han har ett lite svårt utgångsläge idag. Ja, du brukar köra två, tre spikar sådär. Det blir två idag. Ja. Bra. Och systemet finns på... När börjar ni förresten idag? Vi börjar 14.30 i TV12 och vi kommer in i TV4 18.00.